Yep. Kommer du redo?
up. Snaps. Okej, här kommer jag. Ja, det har varit ett Gunnobostaket kan jag säga. Det var där han var. Det där uppe var han. Ja, han sitter och tagit det lugnt. Ja. Vad hålligt när de gör gröna staket. Ja. Det var det. Här är ingenting. Ja, då har vi en liten naturlig... Ser man. Naturlig häck. Jag har lite kila här också om vi behöver. Kila? Kilar. Kila hade varit inte helt fel. Någon hade haft.